lopp 4 av den första avdelningen på V5-spelet. Till Horton och Håkan Eriksson. Vi har ägare här. Gratulerar. Man tackar. Presentera dig. Fredrik heter jag, är både uppfödare och ägare tillsammans med en god vän. Är du Kulinas system? Nej, jag är den andra där på F&T Försäljnings AB, mitt företag. Vad säger Håkan Horton egentligen? Alltså, han har ju trott på honom hela tiden, men han är stor och klumpig och svårt att växa i kroppen då, och han börjar komma nu. Hur gick tanken när han inte fick ledningen in i första sväng? Får man svära? Ja. Skit. Men sen? Nej, han var otroligt stark idag och det är kul. Han har fått ordning på nu, så att gubben kan en här. God fortsättning. Tack så mycket. Han kan en, säger en av delägarna till Horton. Gratulerar, Hockey. Ja, tack så mycket. Vann inget lopp som treåring, men är det nu? Poletterna börjar trilla ner väl? Ja, vi har väntat utan. Han är 70 stor och nu börjar han komma. Ägaren sa här inne i den första sväng, fan, han fick ju inte ledningen. Vad tänkte du i det läget? Ja, jag trodde faktiskt jag skulle få led. Det var nästan sen jag var förbi, men Micke G ville annat och då fick jag ta upp istället då. Men det är kul att han kan ta de tunga vägen också. Hade han inte gjort det för ett halvår sedan, tror du? Nej, det tror jag inte. Han fick mycket snälla lopp och invändiga lopp och så här, så att självförtroende har kommit och han har växt i sin kropp och orkar med sig själv nu, så att det kommer undan för honom. Du har lite intressanta hästar framöver här. Ska vi börja med Ekos Girl, är väl den du har i V5 avdelning 3 innerspår? Ja, hon är på rätt väg i alla fall, men kör du i spets? Ja, det vet jag inte. Vi får se hur det blir och vem som kommer, men jag tror att inte hon är någon gynnad av den här banan faktiskt. Trevier, tråkigt spår långt ut på vingen. Hon ser löpglad ut i värmningen, men den brukar hon göra väl. Ja, hon är lite väl ambitiös, hon är lite väl het, men jag hoppas hon kommer att dämpa sig. Men det är ett hopplöst läge på henne, så hon måste ha mycket tur i så fall. Fantoschini och banan pratas det en del om. Nu har du kört ett lopp. Hur går dina tankar nu? Banan håller ju hyggligt nu. Det är ju tur att de inte harvar i den. Och nu är det ju i alla fall klart godkänd bana, så att det var jättebra att de bara drar nätet nu. Men jag får köra med bakskor, va, för att den är så pass hård banan, så jag törs inte chansa att köra barfota runt om. Så han får gå barfota fram och skor bak. Så att det har jag nog inte haft någon gång, men jag är illa tvungen. Lycka till. Tack så mycket. Håkan Eriksson inleder alltså V5-spelet här på Färjestad.